idag så är det måndag. Och potatis är vaken. Och jag är vaken. Undrar om han syns. Vill du ha något mer godis? Idag? Hä? Oj. Du har massa godis i din kind. Här. Hej. Hej potatis. Hej. Du är inte jättesnygg. Eller du är ju snygg. Hej. Hej. Har inget godis till dig. Jag funderar på om det är för att du vill komma upp till mig. Ja, hej. Jag ska bara våga. Kan länka till någon här på skärmen och i beskrivningen. Sedan sprider man ut kortlekar på åskådaren för att visa att det är en helt vanlig kortlek. Sedan ska man då berätta att man ska dela kortleken ungefär i hälften. Och då ska vi dela kortleken på ungefär hälften. Så. Och sen ska ni välja en kortlek. Nu så var det morgon och jag skulle gå ner och äta frukost. Men jag kunde inte äta någon frukost för att det blev fel. Och ja, men det var för mycket mat, för mycket så här jag inte tyckte om. Och så rörde det, alltså så här maten jag skulle äta. Och då blev det bara jättefel och jag tyckte inte om det. Så jag struntar i frukost och nu ska jag istället packa väskan och ta på mig. Nu så har jag borstat håret och jag tar bara på en klänning. Men nu måste jag bara packa och snart så kommer taxin så då ska jag åka till. Det vet väl inte jag. Jag vet inte. Nej, stämmer väl. Men inte det med flaggorna. Nu så har jag kommit till jobbet och idag så är det ju teater. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Så det får vi se. Men ja, jag har i alla fall kommit hit. Jag sitter i min sats med min tanga. Just det, kunde vi fråga Eva om hon kan fixa mitt hår, för ingen kunde fixa mitt hår på villan. Ska vi Eva komma hit? Simonina? Och fixa håret. Nu så sitter vi och typ pratar om vad som kommer hända. Och just nu ska jag både sjunga, jag ska vara trollkarl och jag ska, vad heter det? Presentatör kanske? Kunde det inte vara något roligare än namn? Konferensier? Ja, det var ju mer konstigt. Ja, jag ska i alla fall vara den som pratar. Så det ska jag också göra. Sök Daniel Norberg. Det är ingen gammal goding. Inge, tänk snabbt. Nu så var det dags för mat, men allting blev fel. Alltså, det blev lite fel vid teatern också och allting. Och maten funkar sådär, men jag har fått typ lite taco chips. Och sen har jag vatten. Så jag tänker att jag sätter mig under den här filten. Här bryter jag om. Och så typ har jag taco chipsen där. Och så ser jag på någon film på iPaden. Så brukar det vara lite lättare. Så vi försöker det i alla fall. Och sen efter maten så skulle vi fortsätta med teatern. Och jag vet inte. Alltså, allting är lite rörigt just nu. Men ja, nu ska jag i alla fall äta och se film. Först och främst så kommer vi att spela så här. Och sen. Sen
så man hämtar lappen också. Jag spelar sån här låt då. Varje om igen så kommer han in och sätter sig. Så kommer det sättas igång en musik. Om du vill. För det, här... det är de här korten jag tycker är så krångliga. Ja. För att det är liksom bara typ, ja men man säger typ det som redan alla vet ska hända typ. Mm. Fast det är ingen som vill. Vi börjar med en sång. Ja men det blir liksom ändå typ bara, istället för att säga det hade man bara kunnat sjunga så hade de ju ändå hängt med. Alltså hänger de med? Ja. Det är det jag tycker är så roligt. Nej men det kan du göra. Om du tycker att det verkar bättre. Så säger du bara hej och välkommen till Prata Sill på och så sätts musiken glad på och så sjunger du den. Det är så du menar va? Ja det känns lite mer. Ja. Mm. Absolut. Mm. Tänk då om alla säger nej. Då kan vi inte skriva så. Då säger du bara, jo, nu blev det det. Ja. Jo, men det är skitkul. Vill ni se mer? Känns det okej nu? Nu känns det mer. Bra. Men jag hade inte koll på någonting. Nej. Var det bara jätterörigt och så visste jag ingenting. Och så de där korten var inte jättebra. Nej, men... Ja, men jag tänker inte öva dem när du ser. Nu så har vi... Jag ska ju vara den som pratar i den här teatern också. Jag ska göra allt. Men nu har jag och Inge skrivit ner typ vad jag ska säga för vi ändrade om det lite. Jag kan ju öva trollerien om du är utanför. Du tänker så? Ja, jag tänker. Så det kan jag göra. Nu så har jag kommit hem och... Det har hänt väldigt, väldigt mycket. Jag har inte vloggat på rätt länge nu. Det som har hänt är att... Ja, men jag skulle sitta och träna på trolleritrick. Men då fick vi reda på att alltså, personalen kom och... Alltså Anki, Inge och Eve kom till min hörna. Och så sa de typ att chefen, alltså Sanna, hon som varit avstängd nu jättelänge, hon kommer inte komma tillbaka. För att, men Halmstad sa att hon kommer inte komma tillbaka, hon får inte komma tillbaka. Så jag blev jätteledsen och så sprang jag iväg. Sen så kom Inge och hittade mig, sen kom Anke och Eva också dit. Och så pratade vi lite... Och så här, och sen så körde Anki och Eve hem mig här till villan. Och så var jag jätteledsen här hemma också. Och så har vi nu pratat om det lite och... jag är fortfarande jätteledsen. Alltså, jag tyckte om Sanna jättemycket. Hon, alltså, jag tyckte hon var jättebra och alltså, hon lyssnade på oss. Det är inte jättemånga chefer som lyssnar på oss. Men hon gjorde det faktiskt. Men nu har jag i alla fall kommit hit och det känns sådär. Men nu skulle jag väl ge ett spel. För vi ska spela någonting. Men jag vet inte ens vad jag vill. Det här tror jag vill spela. Så vill vi ha det. Jag kan hjälpa dig lite. Jag vet inte om jag hjälper dig men... Du fick lite väga. Och nu så vill jag sjunga att sommaren är skön och träden är så fina och marken. Alltså denna dagen är inte alls bra. Nu är jag sur igen. Men det är för alltså det är måndag och jag är ute då. Jag vill till alltså jag måste egentligen lämna tillbaka böcker som jag lånat på bibblan. Jag behöver handla saker till potatis för han behöver mer spån i buren och sånt. Och jag behöver fixa saker innan jag åker till Danmark. Men det verkar inte gå att fixa. Jag vet inte. Så nu är jag typ sur över det. Och så har jag ont i huvudet. Så nu kollar jag YouTube. Just nu så sitter jag hos potatis. Han är bakom huset typ. Jag tror inte jag kan visa, men där under någonstans. Oj, förlåt potatis. Men just nu sitter jag här och typ är arg, sur, ledsen. Jag vet inte vad jag är.
allting. Jag har jätteont i huvudet också. Men alltså, jag orkar inte mer. Hela denna dagen är typ helt... Ja, jag vet inte vad jag ska kalla denna dagen, men... Inte den bästa dagen. Detta är typ en av de jobbigaste dagarna. Men alltså, jag vet inte ens varför vi inte fick gå kvar sen. Alltså, hon var en jättebra chef, tyckte jag. Men ja... Det ska bli skönt i alla fall att åka till Danmark snart. Det är bara imorgon också, jag är i Sverige. Sen åker jag egentligen över. Alltså, det som är jobbigast att åka över nu är att jag måste lämna potatis. För jag tycker verkligen om han. Men alltså, det ska bli så skönt att bara komma över. Träffa kusinerna, min faster. Liksom bara vara där. Sen vet jag att många bara, ja, men det är fortfarande corona. Man ska inte åka över. Nej, alltså. Det är massa regler, ja. Men åker jag inte nu kommer jag inte få åka sen. För att när man tagit sprutan så måste man åka innan 180 dagar. Sen får man inte åka över igen. Och det är det som också är så jäkla jobbigt. För att jag vet att jag kommer åka över nu. Och säkert i sommar. Men jag kommer inte kunna åka efter augusti. Kommer jag inte kunna åka för att då har det gått 180 dagar. Så det är lite jobbigt. Och ja, man kanske inte ska åka nu när det är corona. Men alltså. Jag träffar min fasta och mina kusiner. Ja, men i alla fall mer än 2 gånger om året. Och nu på, ja men, 2 år blir det till sommaren har jag inte träffat dem alls. Och jag saknar dem jättemycket. Och sen, alltså nej, vi är i Danmark. Vi kommer ju inte vara liksom ute eller en massa sånt. Utan vi kommer vara inne i deras, alltså, lägenhet. Det är liksom inte sådär bara, ja men nu är jag i Danmark, vad kan jag göra? Utan att åka till min faster är som att åka hem. Alltså typ så som jag åker upp till Skövde, till min syster. Men det är typ samma sak när jag åker över till Danmark, till min faster. Alltså, man är hemma, man är, alltså, utanför i trädgården lite. Man kanske är på någon lekplats. Jag vet, jag kommer få mycket hat för att jag åker över, men... Ja. Jag behöver komma dit. För jag behöver träffa fasta och kusinerna. Jag behöver komma väck lite från Sverige. Jag behöver typ komma väck från allt jobbiga och allt kaosiga. Att bara få liksom, ja men, pausa. Nu så är klockan rätt så mycket. Vi har släckt här bara för att potatis. Tycker bäst om när det är mörkt, ja. Men nu har de övertalat mig så nu ska jag i alla fall äta lite kvällsmat eftersom jag inte ätit så mycket idag. Och sen sa de att vi fixar allt det imorgon här i lapp. Men allt som ska jag med till Danmark och sånt, vi fixar allting imorgon. Nu så har jag fått lite, jag fick rostad macka här med rostad lök. Och sen, jag älskar prickelkorv så jag brukar få typ så här bara prickelkorv. Men ibland så lägger jag ihop dem så här och så bara äter jag. Det är gott. Nu så har jag ätit och tagit på pyjamas. Klockan är väldigt, väldigt mycket. Jag har varit tillbaka längre än vad jag skulle, men det har varit en väldigt kaos idag. Så vi får väl se hur dagen är imorgon. Nu är potatis vaken. Potatis här! Ska du ha? Men även om dagen har varit lite så här så hoppas jag ändå att ni tyckte om den här vloggen. Så klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!